Delfinen. Sitt på hälarna med tårna pekande framåt och fatta tag om varje armbåge med motsatt hand. Sätt ner armbågarna i marken under axlarna. Släpp taget om armbågarna och knäpp ihop händerna framför dig. Sträck nu ut knäna genom att lyfta upp höfterna. Håll fram hakan så långt framför händerna som möjligt och skjut sedan kroppen bakåt. Upprepa. Och vila.